det är ju jättekul när det går bra för AIK och så vidare efter alla år där, men jag har ingen närmare kontakt med AIK och så där, utan mitt enda fokus är Västerås SK, och det är sanningen, så är det bara. Så att jag får ju alltid frågan, ja, så har det varit i alla år naturligtvis om AIK, eftersom det är den enda svenska klubb jag spelat för och som seniorspelare, och det kommer ju alltid vara en riktigt nära hjärtat, men jag har ingen kontakt med AIK. De gör ett jättebra jobb där, så att jag har ingen intresse och tänker inte på AIK, utan jag tänker bara på Västerås SK.